Hej och varmt välkomna till Alekta och debattbrunch. Idag ska vi prata på temat Behöver Sverige högre pensioner? Just i dagarna så skickas ju orangea kuvert ut över hela landet och fyller våra brevlådor och mailboxar. Och samtidigt så tas det ganska dramatiska kliv mot högre pensioner i form av ett pensionstillägg. Fick vi reda på i torsdags förra veckan. Socialdemokraternas och januaripartiernas initiativ om ett pensionstillägg via statsbudgeten fick stöd i pensionsgruppen. Men man säger samtidigt att det här är en lösning på kort sikt och att man ska fortsätta arbeta på långsiktiga lösningar. Det här är intressant, det har vi diskuterat vid tidigare debattbruncher, men det kommer nog slinka in i dagens agenda också. Och vi börjar morgonen med att lyssna på Ole Zettergren som är analyschef på Pensionsmyndigheten som kommer att visa färsk statistik. Sen kommer vi släppa upp vår eminenta panel. Mikael Nyman, chefredaktör för Pensionsnyheterna. Bettina Kashefi, chefsekonom, Svenskt Näringsliv. Lisa Bondesson från Kommunal. Och Ole Zettergren kommer faktiskt få vara kvar i panelen efter att du har pratat. Vi har, skulle ha haft Maria Krofts här, men som är sjuk. Och som vanligt är det Staffan Ström och jag som modererar samtalet. Så att, välkommen fram, Ole Zettergren. Tack, tack. Jag ska på 10 minuter visa en del siffror om hur pensionerna utvecklas och på vilken nivå de är. Men först bara information om hur mycket vi avsätter och betalar ut i pensioner. Och då har jag satt det i relation till lönesumman. Det är väldigt många miljarder. Men eftersom lönesumman i varje fall enligt visst synsätt kan anses vara finansieringskällan för pensionerna så är det relevant att visa hur stora avgifterna och utgifterna är i förhållande till lönesumman. Den allmänna pensionen, där betalas det in, alltså det som vi kallar för 18,5 men som i visst synsätt är 17,21%. Där sätts det av totalt 17% av lönesumman till inkomst och premiepensioner. Tjänstepensioner, hela 11%. En överraskande hög siffra mot bakgrund om man bara tittar på hur avtalen ser ut. Jag kan inte riktigt leda i bevis varför det blir så mycket som 11% när vi tittar på redovisade premieinbetalningar. Men det finns en del hypoteser om att de förmånsbestämda planerna är dyrare än de avgiftsbestämda. Etc. Och privat pension så är det är inte noll, men det är ganska nära noll, så avrundat så blir det noll. Och totalt sett så avsätts då 28% till framtida pensioner. Och som sagt, för normala inkomsttagare och som befinner sig i de nya avtalen så är det ju huvudsak omkring 22%. Men även där så finns ju en tendens till ökade avsättningar. Utbetalningarna är på ungefär samma nivå och inom det allmänna pensionssystemet så betalas det ut mera inkomstpensioner och tilläggspensioner än vad det betalas in avgifter till. Så det är ett ganska stort avgiftsunderskott i det systemet, ungefär 30 miljarder men som täcks upp med medel från AP-fonderna. Och sen så är det ett motsvarande stort överskott i premiepensionen så det går på ungefär jämnt ut om man tittar på det här sättet. Tjänstepensionen 7%, så det är väldigt kraftig uppbyggnad av kapital inom tjänstepensionslösningarna. Och sen så det privata pensionssparandet är ju under en långsam avveckling enligt det här synsättet då. Om man tittar på kompensationsgrad för typfallet och så Pensionsmyndighetens standardtypfall, det är en individ som inte finns men som karaktäriseras av en väldigt enkel livsbana. Man börjar arbeta vid 23 års ålder och har då den genomsnittliga inkomsten det året och så fortsätter man ha den genomsnittliga inkomsten varje år till det år man går i pension. Och då så är kompensationsgraden då, den är beräknad som den första pensionen i förhållande till den sista inkomsten. Och därför så blir sånt här som prognosränta och sånt där kanske överdrivet betydelsefullt. Men för då årskullen född 1930 så är standardutfallets kompensationsgrad 60%. Det är en person som då har folkpension och ATP. Och så med tjänstepensionsavtal så är kompensationsgraden ungefär 70%.
Och det där faller då ganska kraftigt till en nivå under 40% för allmän pension för årskullen född 2015. Och med tjänstepension så kommer man upp någonstans på drygt 50. Eller för statligt anställda till och med 55. Men det är då vid pensionering vid 65 års ålder. Och i någon mening kan man säga att det där innebär en sjunkande pensionsålder i förhållande till den antagna livslängden för alla de här årskullarna. Mer tid i pension, ja, det ska ge då lägre pension för yngre årskullar är tanken. Både i tjänstepensionerna får man nog säga numera i de avgiftsbestämda planerna och i det allmänna systemet. Men om pensionsåldern då skulle utvecklas i en högre takt, här i riktålderns takt, så skulle det allmänna pensionssystemets kompensationsgrad hamna någonstans kring 53 i snitt på de här hackiga kurvorna som beror på att riktåldern då tickar uppåt bara med ett år i taget. Och med tjänstepension så hamnar man mellan 65 och 70. Och då kan man fråga sig, varför blir det då inte så som man skulle önska sig att det allmänna systemet lägger sig på 60 och att man kommer upp i nivå någonstans kring 75? Det beror på i huvudsak två saker. Det ena är att vi här har räknat pensionen i förhållande till en inkomst där de här 7% inte dras av från inkomsten. Och där kan man diskutera huruvida man ska göra det eller inte. Vi gör inte det eftersom det kanske lättast att anse, eller mest rimligt att anse, att individen faktiskt inte betalar de där 7% eftersom man får skattereduktion för dem. Det var ju en slags jobbskatteavdrag som infördes under Göran Perssons regeringstid. Det där är väldigt krångligt. Ett annat sätt att uttrycka det är som att avgiften är 17,21 och inte 18,5. Det drar ner pensionsnivån från 60. En annan orsak till det här är att riktåldern är räknad på ett sätt som gör att pensionsåldern inte ökar den takt riktigt som krävs för att upprätthålla eller för att kompensera för livslängdsökningen. Ja, det här är åldersgränserna då som låg i det här tidigare diagrammet. Årskullarna 57-59 får en riktålder på 66, årskullarna 60-67 på 67, årskullarna 68-82 68 och sen så 83 senare 69 och sen så är det inte fler år räknat. Det här är från propositionen. Ja, riktålder, det är ingen riktålder i formell mening här eftersom riktåldern börjar först 2026 med 67. Hur har då utvecklingen varit utav pensionsåldern? Och om man beskriver pensionsåldern som den ålder vid vilken människor i genomsnitt tar ut sin inkomstgrundade allmänna pension, så har den sjunkit lite grann. Jag tycker nästan man ska säga att den har varit stabil, för att från 64,8 till 64,6, det är på väldigt liten utveckling, väldigt långsam takt, men den har varit mer eller mindre stabil. Men under den här stabiliteten så har det skett en ganska stor förändring. Tyngdvikten vid 65 har brutits ganska kraftigt för uttaget av pension. Tidigare var det omkring 90% som tog ut sin pension vid 65. Nu är det under 50%. Många fler tar ut tidigt och ganska många fler tar ut sent, senare än 65. Men snittet ligger ungefär stabilt. Det har gjort, kan man säga, reformeringen av pensionssystemet och kopplingen till livslängden har gjort att de allmänna pensionernas nivå har sjunkit i förhållande till inkomsterna. Eftersom, i huvudsak eftersom inte pensionsåldern har stigit. Så att i det ideala fallet så skulle de allmänna pensionerna följa det röda strecket här. Om människor hade senarelagt sin pension till nu omkring 67 år. Men pensionsuttagsåldern är 64,5. Så det har dragit ner nivån på de allmänna pensionerna för nypensionerade. Den här drivkraften till att senare lägga pensioner som finns i det nya systemet, eller piskan, har inte haft den funktionen att människor har senare lagt sin pension, utan man har accepterat då, eller tvingats acceptera en lägre allmän pension. Men om man
också beaktar tjänstepensionerna i nyblivna pensionärers pensioner, så har man det då mer eller mindre ideala utseendet här att nya pensionärers pensioner följer inkomstutvecklingen. Och det beror ju på att man sen pensionsreformen då 94 så har arbetsmarknadens parter ökat avsättningarna till tjänstepensionerna. Och det har gjort att pensionsnivån, trots att pensionsåldern legat still, har följt med ut i upp i inkomsterna. Det finns ju en dynamik här. De här kompenserande tjänstepensioner kan ju ha bidragit till att inte pensionsåldern har ökat. Om man lite mer komplicerat då vill beskriva verkligheten, eller mer korrekt beskriva verkligheten, så blir det mer komplicerat. På den liggande axeln här så är inkomsterna före pensionsinträdet. Genomsnittlig inkomst för då 52 159 kvinnor. Varje prick en individ. Och sen så är det på den stående axeln pension. Första pension. Och det här är personer som tog ut pension 2016. Här är någon som hade då 69 000 i inkomst i snitt de där 5 åren och fick bara typ 17 000 i pension. Väldigt låg kompensationsgrad. 100% kompensationsgrad har man där. Den mediankompensationsgraden här är 79%. Här är det både allmän pension och tjänstepension. Det är ungefär 20% av individerna som har över 100% kompensationsgrad. Det här är ju i linje med den information som Alekta har visat och som personer som jobbar med pensioner känner till att det ser ut så här. Och det är väldigt många som ligger med låga kompensationsgrader här också. Ju lägre pension man har, desto högre är kompensationsgraden normalt sett. Man kan anklaga den här bilden för att vara dopad i två avseende. Det ena är att här så är den här 7-procentiga avgiften avdragen. Och det höjer ju upp kompensationsgraden. Vi är som ni märker ambivalenta till hur man ska se på den här frågan. Och en annan orsak till varför man kan anser att det här är lite dopat är att tjänstepensionerna här kan vara uttagna på kort tid och kommer att stoppa efter eller bli mindre efter 5 år. Men den här stora spridningen i både pensioner, inkomster och kompensationsgrad gör att det är lite svårt att prata så att säga om pensioner på ett väldigt kortfattat och enkelt sätt. Det är lika heterogent och olikartat som det med våra inkomster, mer eller mindre. Och för männen ser det ut så här. Högre inkomster och högre pensioner. Någonting som jag själv har dåligt samvete för när det gäller pensionsmyndighetens arbete, det är att beskriva effekten av grundskyddet på marginaleffekter och för individer överhuvudtaget. Och det beror i huvudsak på att grundskyddet genom bostadstillägget är hushållsbaserat. Och det blir då väldigt svårt att rent intellektuellt hantera det, i varje fall för mig. Vi jobbar med att försöka få fram mer begripliga beskrivningar. Vi pratar om respektavstånd och annat. Och där är det ju så att standardtypfallet har rätt till bostadstillägg. Så att där kan man säga att det finns ett negativt respektavstånd i förhållande till en person som har rätt till bostadstillägg och en som inte har det. Och det har varit så under hela den tiden jag har varit verksam i varje fall. Så det är ingenting nytt. Men det är ganska överraskande för många. Och det är ju så att ungefär 8-9% av nypensionerade får bostadstillägg och hälften av dem kommer från förtidspension. Och att det är så pass få beror ju på att det är väldigt få som får bostadstillägg som bor tillsammans med någon. För att då uppfyller man inte kraven för att få bostadstillägg. Det är väldigt svårt att göra det i varje fall. Man ska ha väldigt låga inkomster. Och de flesta nypensionerade bor tillsammans med någon. Japp. Tack.
Tackar. Och innan vi börjar ställa några frågor till dig, Olle, så vill jag bara påminna om att vi spelar in de här seminarierna och fotograferar här inne. Och skulle någon känna sig orolig för detta så får ni helt enkelt säga till, så ska vi se till att ni suddas bort. En fråga, några stycken till publiken. Ni som har varit här förut vet att det finns såna här som ligger framför er. Det här betyder då nej. Och det här betyder då ja. Eller positiv, negativ. Har vi för låga pensioner? Det är väldigt grönt där. Ja, det var en grön och röd sida nästan. Spännande. Men en övervikt för grönt alltså. Ja. Ska vi tvinga folk att spara mer till pensionerna? Ja, det gillar ni inte. Nej. Intressant, för det ska ju finansieras också. Vi återkommer till det. Ja. Och har pensionsgruppen fattat rätt beslut i torsdags? Där har vi ett grönt bord. Ja, det var nog oavgjort i den frågan, tror jag. Ja, ja. Intressant. Vi återkommer med fler frågor till publiken. Men Olle, om man ska sätta det här i någon slags internationellt perspektiv. Jag fick ägna en del av helgen åt att brottas lite på Twitter med uppfattningen att Sverige har sämst pensioner i Europa. Vad borde jag ha svarat, tycker du? Det stämmer inte. Bra, du rymdes på 140 tecken till och med. Du kan inte utveckla det utan... Jo då, Sverige har ganska genomsnittliga pensioner, skulle jag säga, i Europa. Ligger ungefär lite mitt i. Sen så är det mångfacetterat. Det här är liksom statistik. Det går att göra mycket med det. Man hamnar olika beroende på vilka mått man använder. Men sådana slags övergripande förenklad bild, skulle jag säga att Sverige är ganska genomsnittligt pensionsland. Vilka är det som verkar ha det värst då? Är det änkorna? Är det låginkomsttagare? I Sverige? Mm. Ja, men det är ju personer som har låga inkomster har alltid sämst. Sen tycker jag att personer som har haft låga inkomster, eller de har det ju lite mindre dåligt som pensionärer än vad de hade ofta när de inte var pensionärer. Ja, det där är intressant. Vi tittade på det här om dagen att andelen fattig inkomsttagare är ju faktiskt högre än andelen fattig pensionärer i Sverige. Det där nämns inte så ofta. Så är det. Är det inte så också att när vi tittar på pensionärer så gäller det att skilja lite på generationer? Det är ganska olika bakgrund bland de äldre pensionärer vi har idag som är 85-90 år och som lämnade en helt annan arbetsmarknad än den som finns idag och som människor lämnar på de här bilderna du visar nu. Det stämmer delvis, ska jag säga, eller det stämmer helt och hållet det du säger, men ibland tycker jag att det finns en så att säga lite glättig och förenklad uppfattning om att när så att säga, när hemmafruarna har väckt ut ur systemet så kommer allt att bli bra. Så är det inte, eftersom vårt grundskydd är prisindexerat och det där med fattigdom, kan man säga, det definieras utav inkomstutvecklingen. Och då är det så att när man har prisindexerade både tjänstepensioner och inkomstpensioner som sker med det här avdraget med 1,6, så tappar ju pensionerna i värde i förhållande till inkomstutvecklingen varje år. Och de som lever länge kommer då, även om de hade en okej pension vid 65, att framstå som så att säga fattiga relativt inkomsterna. Så det är en strukturell egenskap i hur vi har valt att utforma både det allmänna systemet men även tjänstepensionerna. Så att även om det du säger stämmer, så tror jag inte man ska ta det för intäkt till att det här kommer att bli annorlunda i framtiden. Måste bara ställa, innan vi tar upp panelen, måste vi bara fråga dig vad du tycker om den här pensionsgruppens nya uppgörelse. Jag vill inte överdriva min betydelse på något sätt, men jag är ju ändå här som representant på Pensionsmyndigheten, och myndigheten kommer att skriva sitt remissvar och det är styrelsen som beslutar remissvaret. Så att jag vill inte uttrycka mina starka känslor kring det beslutet. Vi förstår. Då tar vi upp panelen, och då blir det lite tekniskt här. Vi ska flytta på några bord, så ni får hålla ut. Vi tänkte faktiskt göra det enkelt för oss och börja med att ställa en fråga. Vad säger ni om Oles bilder?
Jag har sett dem några gånger och jag är lika förvånad varje gång att vi fortsätter att prata om att kompensationsgraderna är så låga. Visserligen är det roligt att leka med procent och säga att det är jätteroligt att ha liksom en låg lön och få 120% av den i pension. Men fortfarande så verkar det inte vara särskilt synd om dagens pensionärer. Det är min slutsats av det jag sett här. Bettina? Ja, jag håller väl med Mikael där, och jag tycker de två sista bilderna, de här svärmarna och kompensationsgraderna, och just det där att man har en kompensationsgrad över 100 vid låga inkomster. Ja, det är förvånande, och det är en annan bild än den allmänna debatten, tycker jag, kring pensioner. Lisa? Ja, nej, men jag tänker att det beror på om man ser på skogen eller träden. Man brukar, den här spridningen som finns både i det man tittade på med kompensationsgraden, men också med den kurvan med åldersspridningen, indikerar ju ganska starkt att det finns många individer som faktiskt har väldigt, väldigt låga pensioner. Och det är ju merparten av medlemmarna i Kommunal som har den framtiden att se fram emot. Så att om man ser på skogen så kan jag kanske möjligtvis hålla med, men om vi tittar på träden så måste vi göra någonting åt pensionssystemet. Mm. Vi återkommer alldeles strax till dina idéer om det, men jag skulle bara vilja stanna lite vid den här uppgörelsen från i torsdags då, som ju är spännande på många sätt, inte minst så för oss pensionsnördar, Mikael, så är det ju lite dramatiskt, får man väl säga, att man frångår den här principen om att pensionssystemet ska stå på egna ben, utan nu öppnar finansministern fickorna och tilldelar ett litet extra tillägg här. Vad säger du om det? Hål i huvudet. Oj. Alltså, här har vi, man kan väl börja i den pedagogiska ändan och säga så här: ja, vi hade ett pensionssystem som vi försökte förklara med en pyramid. Den var fantastisk. Den hade inkomstpension, den hade premiepension, den hade tjänstepension och den hade privatsparande i toppen. Nu ska vi föra in ett lager där nere, en ny färg ska in där på det här allmänna pensionsbidraget, ett socialbidrag för folk med vissa typer av pensioner. Jag sitter ju i plånboken ibland och försöker hjälpa människor att förstå pensionssystemet. Vi kommer att ha gigantiskt arbete innan folk förstår det här. Och då har vi inte ens pratat om skatteskalorna. Så att införa ett allmänt socialbidrag som är kvalificerat av vilken pensionsnivå man har, det blir absolut ett svek mot hela idén om att man ska ha en livstidspension, att man ska arbeta ett arbetsliv. Det blir en sorts doping för vissa människor i de här kategorierna som gör att man inte längre kommer att fortsätta jobba så länge som man borde eller något annat, för man får en liten 600 spänns doping där i månaden. Så det, menar jag, är ett så tydligt avsteg från det pensionssystem som vi har levt med, och jag tycker att det är tråkigt att man gör det. Någon mer som vill kommentera? Ja, jag kan kommentera. Vi tycker ju att det här är välkommet. 9 av 10 medlemmar i Kommunal är beroende av garantipensionen. Så att alla insatser som kan lösa den situationen som varje pensionär har just idag med att få månaden att gå runt är positivt, ser vi. Men sen så vill man ju såklart hitta en långsiktig lösning. Och det är ju också glädjande att åtminstone finns en diskussion nu och en acceptans i pensionsgruppen kring det. Men jag tänker att det är också så att det gör ju liksom, det här löser ju inte de långsiktiga problemen, så att det ser vi. Mm. Bettina? Ja, ska jag försöka vara diplomat? Alltså, det här är ju ett haveri för världens bästa pensionssystem. Sen 94, eller sen innan 94, så hade vi länder som vallfärda till Sverige för att lära sig om det svenska pensionssystemet. Jag har själv jobbat i OECD och bildat folk i det svenska pensionssystemet, och de blev väldigt förvånade när jag berättade. Det som är det fina med pensionsöverenskommelsen i Sverige, det är att man har lyckats över partigränserna, över blockgränserna, att det här är någonting viktigare än dagspolitiken. Det har havererat nu, och jag blev väldigt, väldigt förvånad. Och dels att man frångår den här viktiga principen att hålla ihop över blockgränserna, men sen också att man frångår livsinkomstprincipen, precis som Mikael sa. What you see, vad du tjänar, är vad du får ut som pension. Och nu har man liksom tagit första steget, och nu är vi på ett sluttande plan. Jag tycker det är sorgligt. Ni, om man ser på det här pensionstillägget då, ni ser inte att det finns en risk att man tar tillbaka det då i en lågkonjunktur till exempel?
Men det är precis det. Nu har vi tappat stabiliteten i pensionssystem och nu är det dagspolitiken som avgör. Och det är överbudspolitiken som gör att man slåss om det här också. Man tjänar kortsiktiga politiska poänger genom att skapa en instabilitet i ett av de absolut mest hållbara system vi har inom statens finanser. Mikael, vill kommentera. Ja, jag tycker det här, jag tycker att man bara tittar finansiellt. Hur mycket får du i pension i kronor och ören? Men vi ska komma ihåg att det är väldigt många som sitter på extremt feta balansräkningar. Vi har sedan 94, om vi tittar där, så har räntorna gått ner och dopat aktiemarknaden och dopat bostadsmarknaden. Det är så feta balansräkningar hos människor, nästan var som helst, var de än bor i Sverige, beroende på att förmågan att låna pengar och köpa en fastighet har drivit upp priserna på dem. Av det skälet kan det finnas människor som är väldigt, väldigt förmögna men som ändå har en väldigt låg inkomst och som därmed ska kompenseras för detta. Kan de inte låna på Blue Step i så fall? Ett tegel, som danskarna sa. Ja, Lisa? Ja, jag tänker att det där tror inte jag är merparten av de personerna faktiskt, som att det är det stora problemet, utan för men tillgångarna våra har ju stigit även för de som har låga inkomster. Om de sitter på ett hus som det är på bystan så kostar det mycket mer nu än vad det gjorde förut. Det finns säkert mycket man kan kommentera i det här förslaget, men för medlemmarna i Kommunal, de flesta har ju arbetat ett helt yrkesliv men blir ändå beroende av garantipensioner, har ändå väldigt låga pensioner, så att det där tycker jag, det är ju helt andra problem som måste lösas, men då får man hitta någonting som får deras vardag att gå runt. Vad säger du om det, Bettina? Är det värt liksom för stabilitetens skull att vissa får låga pensioner? Man ska spetsa till det. Nej, men vissa får låga pensioner. Alltså det bästa sättet att få en låg pension, det är att se till att bli av med jobbet. Och alltså det finns ju en risk att det vi gör nu i politiken skapar en instabilitet som på sikt är skadlig för löntagarna. Vilket innebär att det är större risk att förlora jobbet. Nej, jag håller inte med om det. Är det kanske dags att släppa taget om pensionsuppgörelsen och lägga ner pensionsgruppen? Ja, du kan få svara, Bettina. Ja, Mikael, börja du då. Ja, det vore förödande. För att är det någonting som vi har i det här landet så har det funnits en samsyn runt det här. Jag ska säga att pensionsgruppen har ju ändå jobbat för att komma till lösningar. Man ska inte köpa och sälja och vänta tills det blir liksom, tills man ställer olika frågor mot varandra. Börjar vi med ett dagspolitiskt köpslående i pensionsgruppen så att vi byter en höjning av det ena mot någonting annat som någon annan vill ha, då har vi tappat den stabilitet vi hade. Det finns naturligtvis problem med det här pensionssystemet också. Men jag skulle vilja säga att det stora problemet med det här är att folk inte har följt sin del av kontraktet också. För att Oles bilder visar att vi går i pension vid samma tid som vi gjorde förut. Jag menar, varför då, om vi inte ändrar pensionsåldern? Ska vi då tycka att vi ska ha kompensation från någon annan för att vi inte vill jobba vidare? Det finns människor som inte kan jobba vidare. Visst, de ska vi ta hand om. De ska vi kompensera för. Jättebra. Men vi ska inte se till att man får allting lika hela tiden för att locka väljare. Det är precis det vi ska undvika med pensionssystemet. Det ska stå autonomt från dagspolitiken. Lisa? Ja, nej, men jag tänkte det du lyfter här är just den där spridningen som jag påpekade, att det är vissa individer som har möjlighet att jobba mycket längre. Det finns vissa individer som på grund av att deras ekonomiska situation är så god har möjlighet att gå tidigare. Och det finns de som absolut inte orkar jobba fram till den åldern. Vi har en snittålder som ligger ett år under den här medelåldern för när man går i pension. Och det är ju inte så att man har en hög pension när man går vid den åldern, utan det gör man för att man inte orkar arbeta längre i branscher. Man ska till exempel nu jobba upp till 70 år i en förskola till exempel. Det är ju skrattretande att tro att det är möjligt. Eller att man jobbar i hemtjänsten och tar hand om äldre när man typ ska byta plats med den personen snart och lägga sig där i sängen. Men är lösningen verkligen att tvångsspara mer i hela befolkningen, som det blir om vi blåser upp allmän pension eller tjänstepensionerna, inklusive direktörerna? Eller är det kanske att hitta lösningar just för de kategorier som du talar om? Ja, jag tror att man måste hitta särlösningar, för just nu är det ju medlemmarna i Kommunal som bidrar ekonomiskt till de som har möjlighet att leva längre och ha en dräglig pension att se fram emot. Så vi ser det snarare tvärtom. Det är våra medlemmar som bidrar, och de får inte ta del av det de bidrar med.
Men då måste man också skjuta in, när vi hade på vårt seminarium terminstart här, så hade vi en man från Australien i Mercer som tittar och jämför pensionssystem. Och där sa han tydligt att det är inte så att en snickare, en målare eller en murare alltid måste jobba kvar i sitt jobb. Det vill säga, det här med att man har samma jobb från vaggan till graven behöver inte vara det för alla. Och han berättade om ett projekt i Australien där man låter just snickare, murare och de andra jobba på byggvaruhusen och hjälpa människor att hitta rätt verktyg för att klara sina jobb de vill göra hemma. Det vill säga, man går ifrån att krälla runt på golvet eller klättra i taken till att befinna sig på ett varuhus och hjälpa till som proffs för de som ska fixa själva. Bara som ett exempel, att det går att ändra karriärer. Om vi ändå pratar om kvinnors pensioner och så tittar vi på OECD och många andra källor som hänvisar till föräldraförsäkringen, att det är den som i början på karriären ändå snedvrider redan början av pensionsunderlaget. Vad säger ni om det? Alltså, låga inkomster för kvinnor resulterar i låga pensioner. Och där skulle man vilja säga att era fackförbund har mycket att göra med att få upp lönerna så att man har en kvinnolönerna går uppåt, och kommer pensionerna bli högre. Och där är det frågan om att sätta hårt mot hårt med arbetsgivarna. För att om man är i en sektor där löneutvecklingen är så svag så att man får en pension man inte kan leva på, ja, då är det någonting man måste ta tag i, men det är en lönebildningsfråga, det är inte en pensionsfråga. Ja, nu. Och då går vi tillbaks till pensionsreformen, och jag vill svara på din förra fråga, Skenström. Det här med, ska vi lägga ner pensionsgruppen? Och Mikael var ju tydlig, absolut inte. Men jag tycker ju att det är ju kris i pensionsfrågan verkligen. Och jag ser ju det som har hänt nu i förra veckan när det gäller pensionsgruppen. Att det är ju liksom som kris i ett äktenskap. Och det här måste ju läka på något vis. Och någon måste backa, för man har sålt ut det bästa vi har i svensk politik, tycker jag. Jag är ju faktiskt upprörd. Väldigt upprörd. Så är du så tyst då? Ja, men jag försöker lägga band på mig lite sådär. Och så tar jag din puck där då med de låga kvinnopensionerna och föräldraförsäkringen som sker till det enligt OECD. Ja, det är klart det är det. Det är liksom inte svårare än det Mikael säger. Att vad du betalar in och den lön du har, det återspeglas i den framtida pensionen. Och det är ju förvärvsmönstren, yrkesvalen som skiljer sig åt mellan män och kvinnor. Så där måste man ju jobba för att förändra det. Och naturligtvis inom lönebildningen och också det här med arbetslivet, arbetsmiljö, karriärbyte. Och jag vill då hålla fast vid den här principen om att din lön som du har under yrkeslivet ska återspeglas i den framtida pensionen. Och då är det, vi måste börja i lönebildningen. Ja, och sen skulle man kunna på din sida där se till att man får pension från första dagen man börjar jobba. Det brukar ju din förening vara emot. Ja, det brukar den. Ja. Men så här, men då vill jag säga så här, principiellt så är vi inte emot det, men det måste kunna bäras från arbetsgivarna, för återigen kan det inte bäras, och i synnerhet i ett läge som vi befinner oss idag, just de kostnaderna drabbar de sektorer som är väldigt, väldigt hårt drabbade idag med många ungdomar, men principiellt så det är klart, det är ganska självklart. Ja, där vill jag ju säga, våra medlemmar går ju ofta ut i arbetslivet direkt efter gymnasiet och har ju många år att tjäna in även i början på sin yrkeskarriär. Så det är en sak. Sen för det andra, när vi tittar på deltid och föräldraledighet och så vidare, det är ju ingen hemlighet att det är väldigt många medlemmar i Kommunal som arbetar deltid och som inte får en fast anställning och så vidare. Och det ser vi på grund av konstruktionen i pensionssystemet med garantipensionen och bostadstillägget, så gör det ju inte någon större skillnad. Det gör några hundralappar skillnad i pensionen. Så det, respektavståndet är en fråga som vi tycker är jätteviktigt. Det ska ju ändå löna sig att ha arbetat, och då kan vi få ännu mer kraft i att driva heltidsfrågan för våra medlemmar. Och sen vill jag säga att jag tycker jag blir nästan lite förolämpad. Det låter som att Kommunal inte är en förening som driver att lönerna behöver vara högre. Och att de här, jag tycker att vi gör ju allt vi kan, och den här avtalsrörelsen inte minst. Ja, men det där med respektavståndet är ju också ett problem. Va? Nu har man ju minskat det ytterligare med det näst senaste beslutet som är taget. Genom bostadstillägg och garantipensionshöjningen. Sen tycker jag man ska ha som en liksom baston i det här är att vi befinner oss i den nästan bästa av världar. Om vi tittar på vad vi har haft för
utveckling av de premiebestämda tjänstepensionerna, om vi tittar på utvecklingen av premiepensioner, den världen kommer vi inte att få tillbaka. Det går inte att köra samma ränterace en gång till när vi har negativ ränta eller nollränta. Så av det skälet så ska vi nog titta lite framåt istället för att titta på vad som har hänt fram till nu. Det här systemet har gått på steroider sedan det började. Vi har haft 7% utveckling av premiepensionerna. Vi har haft tjänstepensioner som har vuxit ännu mer. Och då är frågan, de som kommer till den nya världen och ska köpa bostadsrätterna för 10 miljoner av sina föräldrar och som befinner sig i en gigekonomi där de kanske inte ens har tjänstepension. Är det den världen vi ska lämna över till dem efter oss syndafloden? Lisa, hur stor är pensionsfrågan egentligen hos era medlemmar? Ja, den är jättestor. Vi har precis gjort, vi gör årligen en undersökning bland medlemmarna för att se vilka frågor som engagerar mest. Den fråga som engagerar mest är bemanningen. Det är nummer ett, men pensionerna är nummer två. Så att det är väldigt viktigt. Både det som oroar är såklart att man är orolig för den nivån på pensionen som man kommer få. Och såklart hur, om man ska orka. Ska jag orka jobba? Mm. Och hur, förr eller senare kommer vi till frågan, hur ska då högre pensioner betalas? Ni driver på nu för högre pensioner. Mm. Är det Bettina och hennes vänner bland arbetsgivarna som ska betala? Är det skattebetalarna som får öppna plånboken? Då riskerar det just att gå ut över bemanningen. Eller hur tänker ni där? Ja, nej, men vi tänker ju, vi vill ju se till att nivån i den allmänna pensionen är så den ska bära det mesta. För jag tänker just på lönerna och så vidare. Ifall man vill inte avstå möjligheterna för högre löner, för det är ju det första vi behöver för att kunna påverka pensionen också på sikt. Så att vi ser väl inte liksom att lösningen skulle vara högre avsättningar i tjänstepensionen direkt, utan högre löner och så såklart jobba med bättre arbete. Det finns många andra saker än bara pensionssystemet som spelar roll här. Att man ska ha en arbetsmiljö som gör att man orkar arbeta. Och möjligt att prata om omställning. Det är klart, vi tycker ju också att det ska finnas möjligheten till att ställa om. Men där har det ju varit svårt liksom att få stöd, utan då blir det så att man får sluta, så får man söka sig någon annanstans och då är man inte så attraktiv när man börjar närma sig 60. Så att det finns många olika delar. Mm. Mikael, du är ju uppenbarligen rätt tveksam till att det behövs högre pensioner. Men om du tvingades pytsa in pengar någonstans, vilken våning i pensionspyramiden skulle du välja? Är det allmän pension, tjänstepension eller privatsparande som behöver mer pengar? Jag skulle inte vilja pytsa in några mer pengar. Och det är av skälet att vi redan nu avstår. Alltså om vi tittar på tjänstepensionerna, där är 4,5% trodde vi. Det är numera 6, 7, 8 eller 9% av lönesumman som går beroende på vilken kategori man tillhör. Och sen har hur vi då? Berätta. Hur, ja, hur alltså tjänstepensionerna. Om du jobbar i gruvan i Kiruna så har du 9% avsättning till avtalspensionsaffello. Och jobbar du i kycklingfiléarindustrin så har du ett annat avtal där man har lyft in en bit av löneavtalet i de här. Så det innebär att det här 4,5% och 30% som vi brukar prata om, det är inte alls det. Det är 4,5% för vissa och sen är det 5,21%, 9,1%, 9,2%. Alltså det finns väldigt många sådana här. Och då summerar man alla de här, så är ju de en del av inkomsten. Även om arbetsgivaren betalar den i ett fall, men det är fortfarande det sparande man ska lasta in. Om vi nu lastar in ungefär 30%, var ska människor köpa sina lägenheter för? Vad ska de köpa en bil för? Vad ska de göra liksom med sina sparpengar? Ska de spara alltihopa när de tar över en fastighet med amorteringskrav? Hur mycket ska vi spara till sen? Mycket av detta hänger ihop med att vi kommer in sent på arbetsmarknaden och att vi går ut för tidigt. Vi har blivit 2,5 år äldre sedan systemet infördes. Och vi har inte brytt oss ett smack om det. Vi har fortfarande 64,6 år. Mikael, när jag ändå har dig igång här. Ja. Vad är de vanligaste missförstånden vad gäller pensioner? Det finns ju, vi läser ju media idag, det är hela tiden rubriker och varje bransch har sina egna rubriker. Och ofta är det väldigt många rubriker om pensionerna som är mer eller mindre, ja, vi ska nästan inte få någon pension om man läser vissa rubriker. Mm. Vad är de vanligaste myterna?
myterna är ju dels att folk ibland räknar på netto vad de får efter skatt. Och då blir det en väldigt konstig bild. Och sen är det väldigt många som har garantipension och inte märker att de har det. Eller har rätt till bostadstillägg. Så det känner man inte till. Och sen är det folk som går på i medierna som skriver att hon har 5000 kronor i månaden. Ja, det är möjligt att det är 5000 kronor i månaden. Men hur har ditt arbetsliv i övrigt sett ut? Bor du ihop med någon eller bor du inte ihop med någon, som Olle var inne på? Det är inte så att man kan ha 5000 i månaden i pension om man har bott 40 år i Sverige. Nej. Vi har grupper som har kommit hit nyligen och som då inte har bosättningstiden. Och det gör ju att man får lägre pension. Men jag tror vanligaste myten är att man förknippar pension med kattmat. Och att hela den bilden finns kvar, framförallt hos mina kollegor i journalisterna, som tycker att det alltid är synd om pensionärer. Fast det inte alltid är det. Men hur ska vi få bukt med det här då? Ja, vi får fortsätta stå och gapa och se hur länge det dröjer. Lisa? Nej, men jag tänkte på, vi räknade lite på en höjd avgift och laborerade med en jättestor höjning på 4% och tittade på en individ som är född 2000. Och då har vi räknat på en sån här standard, 25 000 i månaden under hela sitt yrkesliv. Det skulle vara medlem i Kommunal ungefär så. Och det skulle ge en skillnad i den disponibla inkomsten med 350 kronor i månaden. Då har man höjt avgiften med 4%. Och då tycker vi att då är det ju liksom inte värt det för Kommunals medlemmar i alla fall. Men däremot om man tittar på en person med motsvarande 40 000 kronor i månaden, så ger det över 3 000 kronor skillnad i plånboken varje månad. Och då, där ser vi ju då att om det ser ut, om systemet är som det är, om man bara pumpar in mer pengar i form av avgiften, då tycker inte vi att det är en bra lösning, för då är det bara vissa som får dra fördelarna av det. Så där måste man också hitta helt andra lösningar. Så att bara så skruva i det nuvarande systemet, det är inte lösningen. Ola, du vill in? Jag vill bara kommentera. Jag förmodar att när ni gör den beräkningen så har ni haft en individ som har bostadstillägg och som då har fått ett mindre bostadstillägg när tjänstepensionen har ökat. Precis, ja. Och det där är ju väldigt komplicerat på det sättet att de flesta av era medlemmar har då inte heller bostadstillägg eftersom de bor ihop med någon. Och man kan ju se det mer negativt som att bostadstillägget är en skatt på samboende. Då. Men att vi får stora problem med respektavstånd och marginaleffekter är ju inte konstigt att vi har det inom pensionssystemet, för det finns ju redan så att säga under yrkeslivet. För personer med normala och lägre inkomster så finns det stora marginaleffekter. Och när man sen då, i varje fall normalt sett, så har man tänkt sig att pensionen ska vara lägre än inkomsterna, så ökar ju naturligtvis den här problematiken. Så att där tycker jag att det finns ett stort analys och tänkarbete som borde göras, och inte med utgångspunkten att det kommer att lösas, utan det är frågan om vilka avvägningar man vill göra. För det finns väldigt mycket i pensionsdebatten och i all politisk debatt att man vill både äta kakan och ha den kvar, och mycket illusioner som man inte vill tala om för det är obehagligt, och det här med respektavståndet tycker jag tillhör de frågorna. Ja, man kan titta på när människor går i pension också, så är det väldigt många kvinnor som känner att de måste vårda friska män. Och det är också så att kvinnor normalt gifter sig med yngre män. Det innebär att de hinner inte alltid jobba fullt för att de måste vara hemma och ta hand om sin friska man. Och alltså att man går i pension samtidigt. Det är en effekt, den är inte jättestor, men det är en sån effekt där vi ser att kvinnorna följer med sina män när de fyller pension eller när de börjar ta ut sin pension. Och det är någonting som också gör att kvinnor får lägre pension. De går inte fullt in i systemet. Nu öppnar vi upp för lite frågor från publiken. Har vi några frågor? Här har vi en. Här. Skattesystemet subventionerar ju idag via avdragsrätten ganska höga avsättningar. Och skattesystemet, så att säga, bidrager från det allmänna till en liten grupp på kanske 10-15%, är ganska stor. Och någon har sagt att om en person i Sverige kan leva på garantipension, då är det ganska rimligt att förutsätta att alla kan det. Och att samhällets stöd borde stanna där. Är det någon av er som har funderat på att man istället skulle begränsa avdragsrätten?
Ola vill börja. Jag vill bara kommentera det med det är en vanlig uppfattning att garantipensionen är någonting som lagstiftaren föreställer sig att man skulle kunna leva på. Det är i varje fall inte min uppfattning, utan garantipensionen går inte att leva på om man är ensamstående, utan garantipensionens nivå förutsätter att det är någon som betalar ens bostad i princip. Bara som en kommentar, annars tycker jag att din fråga är väldigt relevant. Någon av er andra som vill kommentera? Ja, men avdragsrätten blir ju speciell när den kommer in och gör det så lönsamt för människor att få höga tjänstepensioner utbetalda. De är dessutom avdragsgilla för arbetsgivarna och så betalar man skatt i andra änden. Så att absolut att man skulle kunna ge sig på det. Och det är också en anomali att vi har i tjänstepensionerna. Och kom förresten ihåg på en gång när vi är. Vi säger att 90% av svenskarna får tjänstepension. Det där är en ganska haltande statistik. Det räcker att man har tjänat in några kronor i några ändar. Så att det är väldigt, väldigt många. Skulle jag säga 10% arbetslöshet, då skulle du säga att det är hemskt, eller hur? Ja. Och 10% som inte har tjänstepension, det är ännu hemskare. För det är väldigt länge man ska leva med det. Arbetslöshet kan ju vara ett övergående tillstånd. Så jag menar, man ska vara lite försiktig med det här. Men det är fortfarande så avdragsrätten för pensioner gör att man betalar ut till höginkomsttagare 30% på lönedelar över 7,5 inkomstbasbelopp. Men egentligen så skulle man ju betala ut 18,5 plus 4,5 eller vad vi har under, så skulle det vara den. Men det är ju bara byggt för att ersätta den gamla förmånsbestämda pensionen. Och då byggde man det och då såg man att man blir inte byrådirektör eller chef förrän man är 48 år. Jaha, då måste vi kompensera så att den här människans slutlön med ett premiebestämt system rimmar med den nivå man hade förut. Och det utbytet har lett till att det har blivit extremt dyrt. Och just att det är avdragsgillt, som du säger Per, då blir det ju en idé att fortsätta kompensera upp. Och då drar vi isär människor som ligger under taket och över taket. Fler frågor? Där har vi en. Hej Micke. Vi kunde ju inte låta bli vara tyst. Det där är ju lite tramsigt tycker jag. Det är ju som du säger, självklart den här 30%, det är ju för att kompensera att man kommer in för höga löner i slutet. Men om man inte hade det, vad skulle det leda till? Jo, det skulle ju att de som då ramlar över 7,5 taket, och det är ju, pratar vi inte, det kanske de som har väldigt höga löner, utan det är ganska hyfsat normala tjänstemannalöner i alla fall. Då skulle ju de få mycket sämre pension procentuellt än vad då de låginkomsttagarna. Och då tar man ju också bort det här med livstidsinkomsten. Alltså att det ska spegla. Men det, du tänker som om vore den fortfarande förmånsbestämd? Nej, vi tänker på det. Vi pratar ju allmän pension att det ska ligga kring 60%. Mm. Det säger vi. 50-60%. Det är det som är allmänna pensioner. Ja. Och det här är kompensation för allmän pension. Alltså pratar vi inte om att det här ska jämföras med att allmän pension upphör, sen kommer tjänstepensionen och kompenserar då det som allmän pension inte ger. Men då, för de, de som har lite högre inkomster. Och tycker du det är orättvist att den som då kanske gör karriär, och det vet vi många kvinnor framförallt, gör en sen karriär, de skulle alltså förlora ännu mer på att inte få den här avsättningen. Det är de största misstagen som man drar fram i debatten, att den här så kallade höga avsättningen är något negativt. Om någon som skulle behöva höga avsättningar är just kvinnor som gör sen karriär, delvis beroende på att de har barn hemma och dels på att de har deltid periodiskt. Tvärtom skulle de kanske ha ännu högre avsättningar. För att polarisera lite grann så skulle man kunna säga då, om vi tar bort det här obsoleta taket som lever kvar sedan ATP-tiden där vi har 7,5 inkomstbasbelopp, så får vi tjäna in Oles inkomst och premiepension ända upp i himlen. I så fall så skulle vi inte behöva det där, och då skulle vi ha 18,5% på alla inkomster, eller 17,21 om du heller vill. Det vore ju i och för sig en intressant lösning, men du har fortfarande ett problem där att du får ju alltså, om du tittar på hela livsinkomsten, så kommer man ju få en sänkt totalnivå. Ja. Och då kan man ju i så fall höja den. Det kan man ju vara okej med. Det kan ju vara en enkel grej. Vi har ju då att hämta det som går till tjänstepensionerna, 4,5 och 30. Vi har ju dem och kan hämta in och kan skicka bort till Oli istället. I så fall så kommer vi dit och har vi en avgift på 23% för allihopa. Kör! Vi har en kommentar där, snabbt. Resonemangen från till exempel reformisterna som var här en gång, Kalifatides, det var just att du lever inte på procent utan på kronor. Och finns det något skäl att det allmänna ger en subvention i kronor annorlunda till en person som behöver det mindre än till en som behöver det mer? Det måste vara en så att säga, rimlig politisk fråga.
Mycket relevant Jag inser väl att branschen jag själv jobbar i skulle bli en krisbransch om man är här. Därför att löneavtalen hade förhandlats om igen. Men det är fortfarande så att om någon förväntas kunna leva på en inkomst så måste väl en annan kunna göra det också. Det finns inget samhälleligt skäl egentligen att supporta större avsättningar. Och sen kan man, vill man vara populistisk så kan man ju hävda att en stor del av den skattebidrag man gav hamnade i Portugal. Och det gör alltså att skattesystemet där har inte hängt ihop. Men det är inte ett allvarligt inlägg. Ole vill hugga på den. Ja, men det är en väldigt relevant fråga som Per Andelius tar upp och som jag är väldigt förvånad har varit under 20 års tid att det inte diskuteras mer. Hur lagstiftaren har gjort med avdragsrätten för tjänstepensionen. Och kort där är ju så att väldigt många som du pratar om i Portugal, de har ju möjligheten att ta ut sin tjänstepension från det här företaget där vi befinner oss på kort tid. Och det menar jag är att avdragsrätten borde vara begränsad så att man bara får avdrag för livsvarig utbetalning. Vi ska inte hålla på och tempa ut tjänstepensioner som folk ska ha och leva på resten av livet. Det är en försäkringstanke. Jag tycker det är mycket bättre att man kör på det sättet. Snarare än att man tar sin pengar på sig och flyttar till Portugal och kommer hem med pengarna i väskan. Hörrni, dags att ta fram de röda och gröna korten. Och jag är nyfiken på att höra om vi nu ska höja pensionerna. Så behöver ju det ske antingen via arbetsgivaren och det kommer att synas på lönebeskedet i form av lägre löneutrymme. Eller via skattsedeln och då syns det på en lägre nettolöner. Tror ni att människor är beredda att avstå lön för att få högre pensioner? Oavgjort får vi nog säga där också. Mm. Vad säger ni om det? Ibland låter det som att pensioner är någonting man får från Gudfader och Ole. Och mest ibland, Ole tror jag. Mest Ole, ja. Och ibland verkar kopplingen lite svag till att det här ska finansieras på något sätt. Och vi är beredda att antingen skala i annan välfärd, vilket kanske går ut över Lisa och hennes arbetskamrater inom kommunal. Eller så får vi helt enkelt vara beredda att avstå mer än de 28% av vår lön som Ole visade här. Hur tänker ni runt det här? Finns det en betalningsvilja? Jag tror inte att det finns en betalningsvilja, men jag tror att vi har ännu, Ole var inne på det, vi har ännu inte sett hur piskan fungerar. Och piskan kommer att fungera alldeles utmärkt framöver. Vi kommer att notera att folk kommer att hålla sig kvar längre och vi kommer att fortsätta se att vi ska sluta prata om pensionsåldrar. Vi börjar istället prata om vad Annika kallar det för, vad sa du, ta ut pension ska man prata om. Och det gör man då i delar istället och man fortsätter ha en fot kvar på arbetsmarknaden. Och det beteendet tror jag kommer förstärkas ytterligare. Så jag tror att det kommer finnas människor som fortsätter att jobba. På din graf var det folk som var 82-83 år och fortsätter jobba. Och jag tror att det kommer bli mer av det. Men däremot heltid sluta upp med Unica-boxen på hyllan och bara gå i pension. Så det beteendet tror jag inte vi kommer se så mycket mer av framöver. Lisa? Jag tänkte, det här hänger ju också ihop med spridningen med hur gamla vi blir nu för tiden också. Det är ju inte alla grupper i samhället som har en längre livstid idag eller återstående livstid vid 65. Framförallt kvinnor med förgymnasial utbildning och där det skiljer sig sex år mot högskoleutbildade kvinnor på arbetsmarknaden. Och jag tror att det här kommer bli en ännu större fråga för folk där ute. Liksom att det kommer kunna slita ännu mer i politiken och att man kommer se ett ännu större en större polarisering i hur man ser på pensionssystemet när de här orättvisorna blir uppenbara för alla. Jag tror inte riktigt man har insett det än. Jag vill försöka besvara den här frågan, det här med finansiering då. Jag vet att LO tillsammans, ledningen i LO hade en debattartikel för en par veckor sedan om att man avsåg att höja pensionerna med 2000 kronor i månaden, men utan att föra en diskussion om hur det ska finansieras. Jag tycker det är sorgligt därför man tror att det trillar ner resurser från himlen. Och man har ju talat mycket om att man vill höja pensionsavgiften med 1 procentenhet. Sedan tar diskussionen slut där och frågan är,
är tanken då att arbetsgivarna ska betala det på toppen av den arbetsgivaravgift vi har nu i ett land med bland de högsta arbetskraftskostnaderna i västvärlden? Eller hade man tänkt sig att växla pensionsavgiften mot någon annan, till exempel särskilda löneskatten, så att det blir kostnadsneutralt för arbetsgivaren? Det steget i diskussionen tar man inte, utan det är klart man tjänar liksom röster och välvilja på att säga att vi ska höja pensionerna med 2000 kronor i månaden. Men det är upprörande, det är ju åtskilliga miljarder, det är ju en kostnad som motsvarar hela försvaret. Och att inte gå vidare och ta den diskussionen, det tycker jag är anmärkningsvärt. Så jag vill bara nämna en fråga som jag tycker inte politiken hanterar. Och det är en väldigt enkel reform som vi från Svenskt Näringsliv har pratat om väldigt länge. Den skapar flexibilitet för äldre arbetskraft och pausa pensionen. Om man går i pension då och sen kanske man behöver gå in och hjälpa till på sjukhus. Kanske nu är det läkare och sköterskor som skulle behöva rassla in på sjukhusen. Då skulle man behöva kunna pausa tjänstepensionen på samma sätt som man kan göra med den allmänna pensionen. Så det är ytterst önskvärt och jag förstår inte. Det är en trivial liten förändring i inkomstskattelagen. Och jag förstår inte vad det är för fel. Varför gör man det inte? Instämmer i det. Mikael, jag får bli lite personlig på slutet då. Du närmar dig den ålder då man förr brukade gå i pension. Ja, i försäkringsbranschen. Jag fyller ju 63, så att det är klart. Ja, i försäkringsbranschen var det nog så. Berätta lite, hur resonerar du? Du måste rimligen ha tänkt själv på hur du så småningom ska glida över från yrkesarbete till pension. Det visar sig att jag har ju inga andra intressen. Så att är man blir ju kvar i ankdammen då. Om en förmånsbestämd pension inte från det här, så kommer jag ha en inkomstnivå som jag kan leva på. Men jag lever ganska lätt. Det vill säga, jag har inte några stora drömmar om att spela golf i Portugal resten av mina dagar. Utan jag tror jag kommer hålla mig i ankdammen. Kanske blir det lite mindre vatten i den. Och att jag kommer inte hoppa lika högt som ankan nästa gång. Men jag tror att jag kommer fortsätta vara med. För det finns ingenting som är så tråkigt som att träffa människor som har varit i branschen. Och som har varit prenumeranter hos mig. Och som sen får en gratis prenumeration. För det får ni alla när ni går i pension. Och då är det möjligheten att höra någonting nytt från de här människorna som kontaktar mig. Nej, deras kunskaper är ungefär samma hållbarhet på som mjölk. Eftersom den här världen rör sig så enormt mycket hela tiden. Och frågorna blir nya hela tiden. Så jag vill inte bli som en av dem. Så jag kommer nog fortsätta jobba en del. Och Bettina och Lisa, hur tycker ni han har tänkt rätt? Ja, jag tycker han tänker helt rätt. Han får aldrig sluta. Ja, jag tänker att jag kan gå in och jobba extra i vården. Till exempel. Ja, det ser ni. Tack så stort tack för från panelen och från Olle. Och tack till publiken. Och håll utkik efter nästa debattbrunch här på Alekta. Tack för idag.